Torbjörn, torsdagsträningen avklarad. Om vi börjar med matchen senast, Athena här på Valhalla IP. Hur har ni analyserat den så här i efterhand? Vi fick ju 3 poäng, det var ju det viktigaste. Vi gjorde ingen bra match efter 15 minuter. Vi försökte analysera vad det beror på. Vi pratade om det i måndags. Det kan ha varit att vi haft ett antal spelare som var sjuka i veckan. Så energin tog helt enkelt slut i laget. De gjorde vad som förväntas av dem, 2 mål, och sen så slutade vi spela. 4 omgångar kvar, vi är med i slutracet, ligger och nosar fortfarande. Nu närmast väntar Piteå IF. Vad vet ni om dem? Ja, vi mötte Piteå här och vann ganska stort här. Men jag vet att det var en ganska tuff match, för de gav inte upp. De jobbade hela tiden. De hade väl också, tror jag, sin reservmålvakt. Och så vet jag att de har förstärkt med ett antal spelare. Är det något speciellt som ni förändrat på upplägget runt veckans träningar nu? Ja, vi har haft lite mer storspel. Vi hade nog för lite av det. Vi hade väldigt småspel, vilket gjorde att spelarna när de kommer ut på plan får springa 30-40 meters ryck, kan man säga. Då tar energin slut, så att då har vi åtgärdat i veckan. Med tanke på att slutracet börjar nu då, Torbjörn, 4 omgångar kvar, om vi skulle värdera det andra topplagen så här i sluttampen, vilka styrkor och svagheter skulle du nämna då på Linköpings FC? Vi börjar med dem så. Ja, det är ett lag som är många landslagsspelare, hög kvalitet. Det är ofta dagsformen som avgör de här matcherna mellan Umeå, Linköping och Malmö. Så att vi tror väl att det laget som ser starkast ut just nu, det är väl Linköping. Förutom den situationen som Umeå FC har hamnat i, om du tittar på det fotbollsmässiga bara där, lite kortfattat. Ja, det vore ju hemskt om Umeå skulle försvinna, men nu verkar det som det att det är eliminerat. De ska ju vara kvar i Allsvenskan. Sen kan man ju förstå också att kostnaderna har skenat och det har blivit en kris i världen, så att... Då kanske man får anpassa kostymen till det, och det är kanske det de håller på med just nu. Om vi tittar på det sista laget, eller BFC Malmö. Malmö som börjar lite svagt i våras, men har precis som Kopparberg legat med och nosat hela tiden. Och nu ligger de med precis som vi är med och nosar. Deras styrkor och svagheter där. Ja, det är ju väldigt annorlunda. Det är ett väldigt konstigt lag Malmö, för ibland kan de göra fantastiska matcher och ibland så är det tydligen väldigt dåligt. Med så många duktiga spelare i laget så är det svårt att se att de kan göra en dålig match. Men de har tydligen gjort det. Vi mötte dem på bortaplan och då blev vi utspelade av dem. De har i princip 5 landslagsspelare på mittfältet. Så att det är ett svårt lag att möta när de är i form. Då säger jag tack, Torbjörn, och säger stort lycka till på LF Arena till helgen. Tack så mycket.